I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Vi får välkomna varandra till långfredags gudstjänst. Vi ska börja med att växelläsa vår botsalm. Gud, förbarma dig i din nåd. Stryk ut mina synder i din stora godhet. Jag vet vad jag har brutit. Min synd står alltid inför mig. Vänd bort din blick från mina synder. Stryk ut all min skuld. Driv inte bort mig från din närhet och ta inte din heliga andes kraft ifrån mig. Amen. Och Gud som är oändlig i sin kärlek älskar oss, befriar oss och förlåter oss. I Jesu Kristi namn. Amen. Vi ber dagens bön. Helige Gud, tack för att din älskade sons död på korset har räddat oss från den eviga döden. När ångest drabbar och vi frågar varför du har övergivit oss, bär oss då genom mörkret till ditt ansiktes ljus. I Jesu namn. Amen. Och vi ska läsa dagens texter och vi börjar med att läsa ur Jesajas bok om Herrens lidande tjänare. Vi läser det 53:e kapitlet,
från Jesaja. Vem av oss trodde på det vi hörde? För vem var Herrens makt uppenbar? Som en späd planta växte han upp inför oss, som ett rotskott ur torr mark. Han hade inget ståtligt yttre som drog våra blickar till sig, inget utseende som tilltalade oss. Han var föraktad och övergiven av alla, en plågad man, van vid sjukdom, en som man vänder sig bort ifrån. Han var föraktad, utan värde i våra ögon. Men det var våra sjukdomar han bar, våra plågor han led, när vi trodde att han blev straffad, slagen av Gud och förnedrad. Han blev pinad för våra brott, sargad för våra synder. Han tuktades för att vi skulle helas. Hans sår gav oss bot. Vi gick alla vilse som får. Var och en tog sin egen väg. Men Herren lät vår skuld drabba honom. Han fann sig i lidandet. Han öppnade inte sin mun. Han var som lammet som leds till slakt, eller tackan som är tyst när hon klipps. Han öppnade inte sin mun. Han blev fängslad och dömd och fördes bort. Men vem ägnade hans öde en tanke? Han blev utestängd från det levandes land, straffad för sitt folks brott. Han fick sin grav bland de gudlösa, fick vila bland ogärningsmän, fastän han aldrig hade gjort något orätt, aldrig tagit en lögn i sin mun. Men Herren tog sig an dem som han sargat, botade dem som gjort sig till ett skuldoffer. Han skall få ättlingar och ett långt liv, och Herrens vilja skall förverkligas genom honom. När hans elände är över skall han se ljuset och bli mättad av insikt. Min tjänare, den rättfärdige, ger rättfärdighet åt många och bär deras skuld. Jag skall ge honom hans andel ibland de stora, låta honom dela byte med de mäktiga, för att han var beredd att dö och blev räknad som syndare. Och han bar de mångas skuld och bad för syndarna. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. Oh.
Låt det sinnelag råda hos er som också fanns hos Jesus, uppmanar Paulus och Timoteus församlingen i Filippi. Sedan beskriver det hur Jesus levde i Filipperbrevet, det andra kapitlet, verserna 6 till och med 8. Kristus Jesus ägde Guds gestalt, men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt, då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa, gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden. Döden på ett kors. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Då får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Lukas evangeliet 23 kapitel, verserna 26 till och med 49. När de förde bort Jesus hejdade de en man från Kyrene som hette Simon och som var på väg in från landet och lät honom ta korset på sig och bära det efter Jesus. En stor folkmassa följde med, kvinnor som sörjde och klagade över honom. Jesus vände sig om och sa till dem: Jerusalems döttrar, gråt inte över mig. Gråt över er själva och era barn. Det kommer en tid då man ska säga: saliga är de ofruktsamma, de moderliv som inte har fött och de bröst som inte har gett di. Då ska man säga till bergen: fall över oss, och till höjderna: dölj oss. Ty om man gör så med det gröna trädet, vad ska då inte ske med det förtorkade?
De förde också ut två förbrytare för att avrätta dem tillsammans med honom. När de kom till den plats som kallas skallen korsfäste de honom och förbrytarna, den ene till höger och den andra till vänster. Jesus sa: "Fader, förlåt dem. De vet inte vad de gör." De delade upp hans kläder och kastade lott om dem. Folket stod där och såg på. Rådsmedlemmarna hånade honom och sa: "Andra har han hjälpt. Nu får han hjälpa sig själv, om han nu är Guds Messias, den utvalde." Också soldaterna gjorde narr av honom. De gick fram och räckte honom surt vin och sa: "Om du är judarnas kung, så hjälp dig själv." Det fanns också ett anslag ovanför honom: "Det här är judarnas konung." Den ena av förbrytarna som hängde där smädade honom och sa: "Är inte du Messias? Hjälp då dig själv och oss." Men då tillrättavisade honom den andra: "Är du inte ens rädd för Gud, du som har fått samma straff? Vi har dömts med rätta. Vi får vad vi förtjänat. Men han har inte gjort något ont." Och han sa: "Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike." Och Jesus svarade: "Sannerligen, redan idag ska du vara med mig i paradiset." Det var nu kring sjätte timmen. Då blev det mörkt över hela jorden, ända till nionde timmen. Det var solen som förmörkades. Förhänget i templet brast mitt i tu. Och Jesus ropade med hög röst: "Fader, i dina händer lämnar jag min ande." När han sagt detta slutade han att andas. Officeren som såg det hända prisade Gud och sa: "Han var verkligen en rättfärdig man." När folkmassan som hade samlats där som åskådare hade sett vad som hände vände de hemåt och slog med händerna mot bröstet. Men alla hans vänner och bland de kvinnorna som hade följt med honom från Galileen stod på avstånd och såg allt sammans. Så lyder det heliga evangeliet. När Jesus döms och avrättas begås ett justitiemord. Han är oskyldig till alla anklagelser. Och det är avundsjuka och politiskt rackarspel som leder till hans fysiska död. Människors ondska och själviskhet är fruktansvärda drivkrafter. Men han uttalar ingen förbannelse eller anklagelse till sina bödlar. Istället ber han om förlåtelse och förståelse. Förlåt dem, för de vet inte vad de gör. När misshandeln och det fruktansvärda lidandet förstör hans fysiska kropp säger han: "Det är fullbordat." Varför protesterar han inte? Varför försöker han inte avslöja alla de orättvisa motiv som ligger bakom anklagelserna mot honom? Varför? Bara den som blivit drabbad av ont eller orättvisa kan ge förlåtelse. Jag kan aldrig förlåta någon som misshandlat en vän. Det kan bara den misshandlade själv göra. Om man står i skuld till någon genom ord man sagt eller saker man gjort, så kan man bara få råd och stöd hos andra. Förlåtelse fullt ut kan man bara få av den man står i skuld till. På korset drabbar alla våra synder Jesus. Det var hans uppdrag, att försona mänskligheten. Nu står jag inte bara i skuld till de människor jag sviker. Jag står i skuld till Jesus själv. Han har genom sitt lidande tagit hela världens skuld på sina axlar. Allt detta gör han för att kunna försona
och förlåta. Även om den som vi kanske står i skuld till inte vill förlåta oss, så kan vi ändå få fullständig befrielse genom Jesus Kristus. Eftersom han har drabbats av dina och mina synder, så har han fullmakt att förlåta allt. Det är därför vi talar om honom som frälsare och försonare. De dagarna när Jesus led, dog och uppstod förändrade världshistorien. Det omöjliga blev möjligt. Och ingenting blev någonsin detsamma mer. Vad var det som drev Jesus att frivilligt ge sitt liv och bära världens synd? På den frågan finns bara ett enda svar i evangelierna. Kärlek. Gud älskar oss och söker våra hjärtan. Vi är skapade till hans avbild för att leva inför hans ansikte. Skapade att älska Gud och att älskas av Gud. För att detta ska bli möjligt så måste våra hjärtan beröras. Vi måste känna Gud. Känna hans närvaro hos ängel i vår själ. Våga tro att han går med oss varje steg på vår livsväg. Och vill oss gott. Och bara gott. Försoning handlar djupast sett om hur vi ser Guds kärlek till oss. Och börjar söka hans ansikte. Frälsning handlar om en relation som blir upprättad och en kärlek som blir mottagen. Jesus bär våra synder på korset för att befria och upprätta oss. Han ger sitt liv för att han älskar oss och önskar ingenting annat än vår kärlek i retur. I hans person finns upprättelse och befrielse för alla människor. Utan undantag. Ingen står bortom. Ingen finns bortom frälsningens möjligheter. Kristen tro handlar om att våga ta emot den kärleken. Den kärleken som är så stark att den sträcker sig bortom allt mänskligt förnuft. Den kärleken kan inte vädjas eller lockas fram. Den måste först få fäste djupt inne i vår själs innersta rum. Där kan vi mötas, utan krav på prestationer, utan stolthetens sköldar, utan murar och självkritisk rädsla. Det kristna evangeliet handlar om just detta. Guds frid och oändliga kärlek som får landa i vår själ. Ansikte mot ansikte med vårt ursprung. Hand i hand genom livet. Med den hand som format oss. Vi behöver inte vara perfekta eller fullkomliga. Vi kan faktiskt aldrig bli fullkomliga. Alla våra fel och brister. Allt vi skäms för och ångrar. Allt det där som skiljer oss från att ta emot Guds kärlek. Finns där på korset. Dött och tillintetgjort. För att vi, du och jag, ska kunna leva nära Gud. Ansikte mot ansikte. Igår, idag och imorgon. Amen. Oh.
ska nu tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Jag skulle också vilja passa på att pålysa att vi har en kollekt som ni kan swisha. Den går idag till ungdomsbussens arbete, så det är en viktig kollekt. Då sjunger vi psalm 143. Vår förbön idag blir litanian, psalm 700:1. Evig allsmäktige Gud, förbarma dig oss. Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du helige Ande. Förbarma dig oss. Var oss nådig. Hjälp oss i för alla synder, för lögn och vidskepelse, för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himlarymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund, på yttersta domen. Vi arma syndare beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft,
att du gör ditt namn känt i hela världen. Att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Att du förkunnar alla folk fred och endräkt. Att du skyddar och bevarar vårt land. Att du välsignar våra hem. Att du för de unga på dina vägar. Att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga. Att du undsätter alla dem som är i nöd och fara. Att du feder, kvicker och hjälper alla sjuka. Att du välsignar allt gott verk. Att du förbarmar dig över alla människor. Att du nådigt hör vår bön. Herre allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi frälsta från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Så ber vi tillsammans den bön som Jesus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen.